1342 eller 1351, att säga den. Under en 20-årsperiod har MS Årslund träffat fördigats. Okej, okay, beräkna den årliga procentuella ökningen om vi förutsätter att den varit lika stor varje år. Så, oh, om vi säger att x upphöjt till 3 då. Nej, 20. X upphöjt till 20 är lika med 3. Vill ni ge tal så det är också okej. Okay. Om ni säger så här, x är c från första början. X upphöjt till 20 är lika med 3 faldigas, 3 multiplicerar med c. Det är också okej. Okay. Därför när vi dividerar med c så får ni exakt samma som vi har skrivit där uppe. Så för att lösa den så tar vi upphöjt till en tjugondedel. En tjugondedel. Så de tar varandra, det blir x bara nu. Så har vi 3 upphöjt till. 3 upphöjt till en dividerar med 20. I parentes. Så har vi 1,056. 1,056. Det här är förändringsfaktor. Så har vi 1,056. Subtraherar med 1 är lika med 0,056. Och det motsvarar 5,6%. Så. Ja. Det var väldigt väl. Det var okej. Okay. Det var jättefint. 5,6% varje år. Det var väldigt stort.